Hej, jag heter Jessica och jobbar som bibliotekarie här på Högskolan Väst. I den här filmen kommer jag visa hur du söker systematiskt i databaserna PsycInfo och PsycArticle. Jag kommer också visa hur du söker fram ett ämne eller ämnesord samt hur några andra söktekniker fungerar. Vi börjar på bibliotekets webbsida bibliotek.hv.se. Strax under första sökrutan så har vi en länk till våra databaser, så jag klickar in mig där. Våra databaser ordnar vi i en alfabetisk lista, vilket gör att jag direkt kan klicka på P. Och jag får scrolla mig ner till PsycInfo och PsycArticle. Jag klickar in mig på PsycInfo. Över sökrutorna står det nu PsycInfo, Show All och Choose Databases. När jag klickar på Show All så ser jag att jag också söker i PsycArticle. Om jag hade saknat någon av databaserna här så kan jag klicka på Choose Databases. Och då hade jag kunnat välja till den som saknades. Men nu var ju allt i sin ordning. För att söka fram ämnen behöver jag gå till en ämnesordlista. Och här heter listan PsycInfo Thesaurus. Och den gömmer sig under Subjects här i den blå raden. Jag klickar på PsycInfo Thesaurus. När jag kommer hit så är det här under Browsing PsycInfo Thesaurus som jag ska börja att söka. Jag vill hitta ett ord för psykisk ohälsa, eller som på engelska mental illness. Så jag skriver mental illness här. Och därefter klickar jag på Browse. Nu kommer jag in i ämnesordlistan och jag får reda på att om jag vill söka på mental illness så tycker databasen att jag ska använda mental disorders. Jag får klicka på den. I rutan framför mental disorders så klickar jag, för jag väljer det här ordet. Och därefter klickar jag på add strax här ovanför. När jag klickar på add så lägger sig mitt ord, mitt ämnesord eller mitt ämne här i sökrutan överst på sidan. Nu står det DE, mental disorder. DE står för deskriptor, det ämne som jag söker på. Och nu kommer jag alldeles strax att klicka på search om första sökning efter artiklar görs. Och här får jag reda på att i databasen PsycInfo och PsycArticle så finns det 130 557 artiklar som har fått ämnet mental disorders. Det betyder att artiklarna handlar om detta. Förutom mental disorder så vill jag att mina artiklar ska handla om patientens upplevelse. Nu vill jag söka med ett sökord, alltså vilket ord som helst. Jag rensar sökfälten och skriver in patient experience. Rensa gör jag på clear under sökrutan och så börjar jag skriva. Att jag skriver citattecken runt patient experience betyder att jag får träff på de här orden bredvid varandra i min träfflista. Och att jag sätter en stjärna efter patient och experience betyder att jag får träff på både patient, patients, experience och experiences. Jag breddar min sökning med hjälp av trunkering samtidigt som jag håller ihop mina två sökord med hjälp av citattecken. Under Select a Field så finns det lite möjligheter att välja bland. Här kommer jag att välja att jag vill att patient experience ska finnas med i artiklarnas abstract. Nu gör jag en sökning på det här sökordet. Och jag får 7148 träffar. Nu har vi två sökningar och de här ska vi nu kombinera. Jag börjar med att rensa sökrutorna, clear,
Därefter går jag till Search History. Här ligger det jag har gjort hittills. Här har vi sökhistorik. Nu har jag bara två olika ord, men det är de här jag vill kombinera. Jag klickar för sökning 1 och sökning 2. Därefter klickar jag på Search with AND. Nu vill jag ha artiklar med ämne, mental disorders och patient experience där det förekommer i abstract. Jag klickar på sök. Och nu har vi 282 träffar. Men vi är fortfarande inte klara med vår sökning. Nu behöver vi göra några avgränsningar. Ofta är det så att man avgränsar med år, peer review och språk. Det finns såklart flera avgränsningar att göra om man vill eller behöver. Nu går vi till stället där vi gör avgränsningarna. Här har vi Refine Results. Och här under tidsintervallet så har vi en klickbar länk som heter Show More. Klicka på den och få fram en ruta mitt för min sökning. Här kan vi börja med Peer Reviewed. Det betyder att de tidskrifter som artiklarna i träfflistan är publicerade i använder sig av granskning innan artiklarna blir publicerade. Year of Publication. Oftast väljer vi de 10 sista åren. Det gör vi idag med. 2009-2019. Därefter ska vi leta upp engelska så vi kan avgränsa oss till engelska språket. Det kan ju vara så att vi kan andra språk, men för egen del så känner jag att det är engelska främst efter svenska som jag behärskar. När jag har gjort de här tre avgränsningarna så scrollar jag mig längst ner och klickar på sök. Så av de här 282 artiklarna som vi har nu så kommer de att försvinna som inte är peer review, är äldre än 2009 och inte är publicerade på engelska. Och här ser vi att vi har 118 träffar. För en systematisk sökning på C-uppsatsnivå är detta lite väl många artiklar att jobba sig igenom. Här skulle vi förslagsvis lägga till ytterligare ett sökord eller ett ämne, eller kanske avgränsa med enbart 5 år, det vill säga 2014-2019. Sökhistoriken som du har här i bilden är den du ska föra in i tabellform. För mer information om systematiska sökningar så besök guiden Omvårdnad. http://hv.se.libguides.com/omvårdnad. Lycka till!